Hej allihopa och välkomna till kalenderöppning del 2 med Johanna. Tja. Min lilla syster. What's up? Yes, så att vi sitter idag här med Lykos kalender, en av dem, för jag tror att de har typ så 4 stycken olika. Och det här var den näst dyraste, för att den dyraste och liksom så största, den var slutsåld, tyvärr. Så att då fick det bli denna. Är det liksom deras märke? Nej, alltså jag eller vet random. Inte, jag tror att det är lite blandade, alltså random märken i... Men jag är inte helt hundra. Leave me alone, just leave me alone. Den här kostade 1399 kronor och har ett värde av 5311 kronor. Damn! Ja, så att den här ska ju vara egentligen ännu bättre än Hiccups. Om det var så såhär, prismässigt. Nu har ni ju höga förväntningar här. Verkligen. Så ja, vi kör igång. Det är min tur att öppna första luckan. Mm. Du ska få nummer 24 idag. Yes. Mm. Det var nice så... necessär. Visst, eller hur? Kolla dragkedjan, den är så här större min framtid. Ja, vänta. Kan... du ville visa. Titta på den. Alltså, den var jättenice. Okej. Okay. Tada. Yes. Så då var det massa påsar. Och numren står på den här lilla lappen. Och så lappen. Fick du upp ettan. Ha! De kanske ändå har lagt dem så. Ja, det hade varit jätteskönt. Vad bra. Tänkte vi kommer få sitta här runt 100 år. Ja, men bra. Då kör vi. Nummer 1. Gud vad jag tar igen. Mm, jag med. Living Proof Triple Bond Complex Hair Straightener. Hair Straightener? Ska den här göra håret rakare? What? Interesting. Nej men gud, det hade jag ingen aning om att det fanns någon. Det visste inte heller. Men vad står det på den? Start with two pumps. Apply to clean. Damp hair and comb. Kamma. For best result, wait 10 minutes and blow dry. Use weekly. Det vill jag. Intressant. Ja, du kan få den. Ja, ta den. På riktigt? Ja. Nummer 2. Mm-hmm. Det var inte Lykos egna märke heller. Nej, så det är väl då blandat. Temja. Ingen aning om vad det här är. Såg det inte. Tamer. Vad fan är det här? Gain control over giving the hair nor... Ja, men en hårgrej. Den ska ge håret styrka och... ja, moisturize and shine. Mm. Oh, ja, men det kanske är nice, men vad det räcker nog till halva mitt hår. Ja, jag tänkte det. Mm. Number 3. Oj, du vill inte ha den. Plump Shot Collagen Infused Lip Serum. Gud, lip serum. Intressant. Det är bra nu i vinter. Ja, men eller hur? Hoppas få en handkräm på dina händer. Ja, oh, du, det hoppas jag med. Min är slut nu, jag måste fan köpa en ny. 4. Det här var... heavy. Mm. Varför har jag sådana problem? Vårdande liv in. Förhöjer glansen i håret. Var mycket hårgrejer. Ja, det var det. Men nice. Mm. Lite liv in. Ja, men det där är nice. Jag, det använder jag alltid faktiskt. Mm. Number 5. Hårmask. Är det handkräm? Vänta, snälla. Yes! Handkräm. Den såg typ bra ut. Visst gjorde den det? Luktar den gott? Den här, säkert inte. Men jag hoppas på den luktar äckligt. För att det känns som att de är bättre. Ja, jag tänkte exakt samma sak. Men hallå? Ah. Alltså den... Ja, men den luktar... Den luktar ändå ganska bra, tror jag. Den luktar som att den är bra. Ja, ah, eller hur? Mm. Mm. Ja, men tack på Lego. Ja, jag har ju köpt den själv, men... Ja. Okej, 6. Rebecca Stella. Mm-hmm, där har jag. Jag visste inte att hon hade märkt. Vad är det här? Men vad roligt att det inte bara var lyk och grejer. Verkligen. Är det en läppenna? Vad fan? Det ser ut så, va? Ice roll, jag tror det. Eller en ögonpenna, men det ser ut att vara en läppenna. Gud, vad fin färg. Så nu passade det att sportsöva. Gud, vad fin! Det var den. Så naturlig. Ja. Typ sån jag gillar. Mm, jag med. Nice! Nummer 7. Oj, 2 grejer. Oj, vilken lyx. Dermalogica. Vad är det för någonting då? Stabilizing Repair Cream. Och Daily Milk Foliat. Det här är någon mjölkgrej. Nu är det någon pulversak. Det ser ut att vara typ som... Ja, men då är det till facet, tror jag. Pulver, man blöter händerna och så här. Åh! Oh! Titta. Ser ni? Nice. Kokain! Det här är ju goa. Mindre än min framtid. Ja, men verkligen. Det här är, måste ja, moisturizer. Men det är borta. Bra att ha när man ska resa. Kommer ja, jag sa så på varje sak i förra kalendern. Bra när man ska resa. Mm.
Men det här var faktiskt fruktansvärt boring. Så när, det här är jättehemskt nu att jag säger det. Men när jag får såna här små grejer, jag slänger dem. Jag orkar inte använda dem. Jag sparar dem ifall man ska resa. Det har jag gjort. Och så har jag haft hur många som helst. Men sen är det typ gett bort dem eller typ slängt. Så att du får se. Du kan få dem då. Mm. Nummer 8 va? Mm. Oj, fin. Setting spray Dewy Glow Lumene. Hur fan säger man? Lumene. Ingen vet. Liten är bra när man ska resa. Perfekt. Nej, men den där var ju ändå inte så mini. Nej, utan... Det var bra. Nummer 9. Den var tung. Hur mår du? Jag mår bra. Okay. Oj, den var fin. Det här är Balancing, Calming and Refreshing for your face and body. Neroli water. Alltså det är något vatten som man ska ta på kroppen och ansiktet. Men vatten har ju för fan i kranen ju. Ja. Och så kan man knappt läsa vad det står. Ja. Calming for sensitive and irritated skin. Jag vet inte. Ja, man ska spraya väl på sig bara. Men det kanske är lite trevligt. Kan man kan testa. Behöva när jag tar duschar som är 100 grader varma så att min hud blir illröd. Oj, gör du sånt? Ja, men min lägenhet är så kall så jag fryser när jag sätter mig i duschen. Det är bara man bara skruvar lite mer. Det är också. Ja. Åh, oh, fan. Alltså, eller för att jag öppnar ju balkongen för katterna. Nej, men... Ten. Ja, det är din. Nej, det är det väl inte. Jo, det var ju jämt någon gång. Du ska fyra. Just det. Ja. Eller nej. Jag åt, jag eller lugn. Vad hade du? Ja, jag jo. Leave in conditioning tang detangle spray också till håret. Ja, men det är rätt nice. Ja, det går alltid åt. Ja. Nummer 11. Spännande. BC Bonacure Swarovski. Moisture Kick Shampoo Clean. Jaha, det är shampoo. Vad trevligt. Det var ju nice att man fick ett stort shampoo och inte typ ett sånt. Ja, det räcker till ett hårstrå. Ja, verkligen. Är det eller? Och det här är balsam då, I guess. Vad bra. Då fick vi ju varsin. Conditioner. Ja, nice. Oh, nice. Vi kanske kan byta det mot något. Någonting får du på det. Vad är det då? Duschtvål. Ja. Nummer 13. Det var inte kul. Nej, jag tyckte det var roligt. Okej, förlåt. Det var jättekul. Ja. Foot cream. All skin types. Från Maria Åkerberg. Oh, ja, men det kan vara kul. Åkerberg. Jag kan vara som var kul med det. För att jag hade de där hudvårdsprodukterna innan som mamma köpte till mig. Jaha, okej. Okay. Oh, ja, men fotkräm, det var lätt typ nice. Jag gillar ju så här både med det fötter lite. Mm. 14, va? Mm. Den där var typ en millimeter. Det är från som till min ansiktet. Oj. Men det gör inget. Och den här jag har ångest. Nej, det är lugnt. Jag har inte det. Den här har jag haft innan, men jag tror att jag slängde den. What is it? Glow toning. Okej. Okay. Från Pixi. Ja. Nice. Nummer 15. Jag tycker att det här var roliga saker. Ja, men jag med. Emma S. Exfoliates to keep your skin clear and fresh. BHA Acid Willow Dark Extract. Det är en toner. Mm. En till toner. Ja, men vi har inte fått det någon gång, va? Men vad är det här toner? Jaha, du sa aldrig vad det var. Det är till mig glow tonic. Jaha, det var okay. Jag har haft så här moisturizer från Emma S. innan som jag gillat väldigt, väldigt mycket. Så det blir kul att testa den här. Ja, från det med det märket då. Okej, okay, vad är jag på nu? Nummer, den här har ingen, jo, 16. Visst är det 16? Ja. Vi har många luckor kvar ändå. Ja. Base primer. By Lyko. En primer. Jag tänkte faktiskt på det också idag när jag sminkar mig. Jag behöver fan en primer. Vet du, jag sminkar mig idag med svart primer. Vill du se? Va? Svart. Va? Den borde du ha. Hur såg den ut när du rullade på den då? Nej, men alltså den blev normal ändå. Fast jag tyckte att det blev lite grå, men nej. Har du sett att vi matchade tröjor på oss? Jossan köpte de här till mig, eller den här till mig. Ja, det inte det i London från Primark. Mm, nice. Ja. Ganska schysst, ja. Mm. Då kör vi lucka nummer 17. Mm, 17. Rice toner. Men gud, vad toners. Vegan. Rice toner. I'm from. Okej. Okay. Mm. Where are you from? Nej, det är på 18. 18. 19, just det. Skaka kameran. Förlåt. Jag har inget. 19 då. Smoothing cream. Mm. Och så är det en tejphelvete på den. Nej. What's that? Grön. Nej, inte 18. Eller? Nej. Jo. Nej.
Du skulle ju haft 18. Nej, du har ju... Varför känns du öppna fel? Det gjorde du förra året också. Ja, var det där, förlåt. Det där var nummer 18. Nej, det där var nummer, det nummer 17. 19. Du skulle ha haft... Det där var nummer 19, jag öppnade 17, precis. Eller hur? Tack! Nummer 18 skulle du ha haft då. Du måste öppna 19 precis, va? Ja, oh, det gjorde jag. Ja, men du det gör inget. För jag har öppnat för jag... Sägs! Oj, vad är det här? Det var ju mycket roligare. Organic cleansing balm. Jaha. Förlåt. Fick inte... Nej, men det gör inget. Det gör inget. Vilken cool. Men nu slängde jag någonting som tillhörde, va? Åh! Oh, jag fick en sån här. Åh, applikator. Eller? Applikator, vad säger du? Ja, och någon sån här. Vad fin den här, va? Den där var så nästan... Oj! Ja, vad bra. Oj. Är det till facet eller kroppen? Titta, den är så här. Ser ni? Jag tror att alltså, det kan vara så här sminkborttagning eller något, va? För det finns... Facial cleansing balm. Ja, det är det. Det blir någon olja, va? Så jag kan inte ha den på mina fransar ändå. Då var det 18, 19... Då är det din tur igen. Men va? Jag skulle ju öppnat... Du skulle ju öppnat... 18, 19. Varsågod! Men vad ska jag öppna nu? Nummer 20. Vill du öppna den då? Nej! Så det gör jag inget. Så får du öppna 2 och 2. Det gör jag, okej. Okay. Det är en sån här mask du gillar. Ja, precis. Hällde det på tub. Mm, Starskin VIP, The Diamond Mask. Ja, någon sån. Då. Kul om jag gillar ändå såna. Mm. Men det är fortfarande din, så varsågod. Får, jag gillar inte sån. Okej, okay, då så. 21. Då har vi Shine Elixir Intensely Glossing Lightweight Hair Oil That Adds Nutrition and Softness. Är det håret, eller? Ja, till håret, någon liten olja. Och är det så här spray också? Det är nice. Jag gillar inte så att man måste hälla på. Nej, det där är nice. Det är nice. Mm. Ska vi se. Nu 22. Ska vi se. 22. Ja. Skin Booster. Kostrix. Mox. Fox. Mm-hmm. Ja, det var ju en... Ja. Något. Even Skin Tones. Är det toner också? Nej. Jag vet inte. Serum står det för fan. Ja, det är ett serum. Det ser 23. Snart är det julafton. Oh! Okej, okay, här har vi. Oj, vilken fin. L'Aquila. Jag tror att det här är Pernilla Wahlgrens märke, va? Jag tror att jag har någonting därifrån tidigare. Du, jag köpte alltid Pernilla Wahlgrens bubbel. Var en gång Tuva när hon var här. Hon bara, du gillar verkligen Pernilla Wahlgrens bubbel. Jag bara, är det hennes? Pink Cloud Hydrating Gel Cream. Fan vad nice, jag gillar ju mer gelkrämer än... Alltså vet du vad jag tycker? Man får så mycket krämer, toners, krämer, toners, krämer, toners. Ja, oh, eller hur? Men hur ska jag hinna använda allt? Ja, jag har ju mina... Dåligt. Ja. Nummer 24, den sista. Nu är julafton. Anti-A. Det är mig! Tänker du att jag behöver det? Anti-age night cream. Det finns någon kalender men öppnar inte en någon jävla anti-age cream. Jag vet. Alltså, jag bara, men vem fan, tror du en tant köper den här eller? Ja, fast jag vet inte, man kanske ska börja använda sånt här nu. Kanske därför det heter anti-age. Det är ju som att inte det. Man behöver ju inte börja använda det. Eller jag menar, sen är det ju för sent ändå. Det kanske är nu jag ska. Undrar om det där funkar egentligen, anti-age. Ja, ingen aning. Alltså jag tror ju för fan liksom inte att jag kommer... Bli yngre, eller? Tror du det? Ja, då så. Härligt, vill du ha den här? Nej. Vill du inte? Nej. Men du gillar inte det då? Nej. Eller så. Alltså, jag vet inte vad jag ska använda den till. Jag vet inte. Så jag måste ändå säga att jag gillade Hiccups mer. Typ. Ja, det var bara massa toners och krämer. Ja, det var det verkligen. Det var det. Eller en hårkräm. Det var liksom tre saker man varierar mellan. Mm. Ja, det vet inte. Men det är fortfarande så vi har fått många nice produkter. Många av dem är säkert skitdyra också. Eller? Ja, så skitdyra saker som ingen köper. Det är därför de lägger den i en kalender. Vad är de här små? Jag ser dem inte för de var så små. Okej, nej, men typ de här. Det här är ju ett jättedyrt märke liksom. Men så får man såna små. Man fick i alla fall en gång. Ja, en sminkgrej. Ja, nej men jag vet inte. Alltså, men man ska väl inte klaga. Den var ju rätt billig. Alltså den har, eller så. Alltså billig och billig. 1300 eller vad kostar den. 1399 typ. Och det var ju ändå till ett stort värde av... Jag vet inte, jag vill inte klaga på den. Men jag gillade den inte jättemycket på den. Mm, tänk så här, det är en 12-åring som köper den här. Vad fan ska hon med en anti-age toner till? Man ska inte börja använda hudvård förrän...
man är typ minst typ 16 eller något, tror jag. Det kan skada huden annars. Ja, visst. Så det kan vi ju säga faktiskt. Så att det är nog därför det är så här anti-age-skri då. För att man ska inte använda hudvård när man är så ung. I alla fall, Lyko, den får väl kanske 3 av 5. 3 av 5. Tack så mycket för att du deltog igen. Tack för att jag fick vara med och få hälften av grejerna. Ja, jättekul att ha dig här. Jag kommer dock göra en till kalendervideo. Utan mig? Utan dig. Men jag skulle göra den med Johannes. Men vi får se nu om jag gör den med Johannes eller om jag gör den själv. Men det? Det är Satisfyer, alltså en sån sex liksom. Okej. Okay. Så att det, stay tuned for that. Men annars, tack så mycket för att ni kollat videon. Hoppas ni gillar den. Glöm inte att prenumerera på henne. Prenumerera på mig. Och även kommentera. Och gilla. Så. Kommentera jultomte. Kommentera jultomte. Gör det, snälla. Så får ni ha det så jättebra. Okej. Puss och kram. Hejdå! Hejdå!